Hello, Ben. Det är hundar. På andra hållet. Här sitter jag nu i sovrummet, det nya. Vi bor ju nu då i Tobias farmor och farfars hus i Romelanda. En liten bit utanför Kungälv. Och det här får ju vi låna fram tills vi flyttar till Stora Höga då, på landet. Hans farmor och farfar har ju då flyttat till hemmet. Så det här är ju så himla tacksamt att vi får låna det här huset. Om vi inte hade haft tillgång till något sånt här så hade vi fått bo... Ja, Tobias hade fått bo hos sina föräldrar och jag hade fått bo hos mina i en månad. Idag blir det en lugn dag. Det är den 3 januari och som det ser ut nu i år så har jag liksom... Jag har inte en enda privatträning bokad. Alltså det är så här, om man tänker på det liksom... Man har verkligen noll säkerhet med eget företag. Det här är ju typ extremt villområde. Ja, det här är så mycket villområde att det kan inte bli mer Svensson villområde tror jag. Man blir nästan kräkfärdig av den här typen av områden. Jag ska nu på MyDog ändå för att hundit.se som är en webbshop som har beställt in Laban Bags. De gav mig då en fribiljett. Så att jag kan vara där hela helgen om jag vill. Jag kommer inte vara där hela helgen men några dagar. Och jag ska också leverera väskor och linor och förse dem under helgen då med lager. Allt eftersom de säljer av liksom. Jag har sagt det att som en schysst grej så kan jag fakturera bara det ni säljer så... Ja, ni inte köper in massa och inte säljer. Men jag sa ju till dem att akta er. Det gick inte jättebra när jag var i Stockholm men det är å andra sidan inte min marknad. Det är ju här i Göteborg som jag har byggt upp mitt företag och de flesta som känner till Urban Bags tror jag befinner sig i Göteborg. Ja, det är oklart. Det är ju sådär med mässa, så folk vill typ ha billiga saker eller gratis grejer tänker jag. Men jag kommer vara där i alla fall lite grann. Utan Laban. För att det är ju tortyr för hundar att vara där inne. Det är liksom... Vilken hund tycker ens det är roligt? Ja, kanske typ de som är där för att tävla. I freestyle och sånt där. För att de är så himla tränade på den typen av miljö. Men de hundarna som du ser som är vanliga sällskapshundar liksom. När du går där inne och liksom kan läsa hund så ser du att alla hundar är ju typ helt avstängda eller sönderstressade. Och typ hänger i koppel så här. Folk är ju så rädda att tappa kontrollen va? På sin hund när man är i ett sånt sammanhang. Så man måste ha ett koppel som sitter så här uppe. Jag har stått här och hängt lite tvätt. Nu i januari så det enda jag har inbokat nu det är en valpkurs som startar den 12 januari. Det är snart. Och det är alltid så här typ i lite dåliga perioder då att man har typ panik, stress på slag, deluxe när det närmar sig. För det är inte tillräckligt många som har bokat på. Jag kan typ inte marknadsföra mer, jag kan inte bomba och lägga upp för jag vet ju att de som typ följer mig kanske här eller på Instagram och så, de bor ju inte ens här. Okej, majoriteten då, men så ska det också vara nischat utifrån de följarna, vilka av dem har valp. Det var ju absolut mycket bättre då kring corona där. När det var så himla många nya hundägare tror jag som skaffade hund för första gången.
då hade de både valp och sen när de hade unghund. Och det är då man ofta söker sig till mest kurser och privatträning och så. Så att jag tror helt klart att det väntar sig en mycket tuffare period just nu för mig och kollegor i branschen. Det tror jag. Och jag måste på något sätt komma på mer saker. För att jag tror det jag säljer nu, privatträning och videosamtal, till det priset som är dyrt, jag vet. Samtidigt kan jag inte ta mindre. För man får ju tänka på att du skattar ju bort typ hälften. Man vill ju inte vara en billig hundtränare bara för den sakens skull. Jag tror jag har en stor målgrupp som tycker det är lite för besvärligt och lite för dyrt att komma ut till mig för privatträning. Jag känner att efterfrågan är inte så stor. Tror jag kanske många inte vågar prata om kanske. Alltså, man kanske tror det att så här, det är jättemånga som söker hjälp så, men det är liksom när det har gått så långt att det liksom, nu måste man ta hjälp. Ungefär dem. Men jag bara tänker på så många andra som har så här, bara så här små problem. Ser inte folk det som problem eller? Och det är också helt sjukt att typ acceptans på bit är lite så här skev. Typ man kan komma hem till någon och bara, ja så biter den ju barna varje dag. Och så är det världens nafsning typ när man kommer in som besökare. Alltså, jag tycker det här är ett jätteproblem. Men det tycker tydligen inte alla. Jag har fått så jädra puckade mejl alltså. Stor tomt som är helt soaked av vatten. Det är mossa här nu, men nu är allt fryst i is här. Ja, jag blir matt i alla fall. Jag har verkligen haft min sämsta månad ever också. Sen jag startade det här företaget i december. Jag hade väldigt mycket kostnader med lager för produkterna. Om du älskar hundar och vill jobba med det här, då måste du också älska människor och ha tålamod med dem. Jag älskar ju det här så mycket och jag är sån, jag ger aldrig upp liksom. Jag har en extrem sån, om jag har påbörjat någonting då måste jag avsluta. Då jag är sån som aldrig ger mig. Och där är just en sån grej som triggar mig extremt mycket med att jobba med människor. Hur känns det att vara tillbaka i farmor och farfars hus? Känns bra. Men inte sätt dig där, den är ju sönder! Men. Du har ju själv sagt att den brakar ihop om jag man sätter sig där. Jag har inte sett så långt in, jag vet inte hur man sätter sig på den. Visa hur man ska sätta sig på den då. Långt ut. Vadå långt ut? Du sitter ju i mitten. Nej, just det, längre ut än längre in. Om du sätter dig med ryggen mot stöbet så brakar den ihop. Stabilt. Ska vi verkligen ha den där då? Jag har en massa handdukar. Filma. Jag ska visa hur långt vi har kommit på backa runt kropp. Backa. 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 Ser det bra ut? Mm. Backa. Det gäller att belöna ofta i början. Backa. Alltså minsta lilla steg. Backa. Och så har jag godis här i två händer här. Backa. Så först måste man lära hunden att backa. Och när de kan det så ställer man sig i ett hörn och gör det här. Typ
Nu har vi inget hörn här, men... Alla hus har hörn. Ja, här typ. Kan du filma här? Så tar man hunden på det här viset. Det gjorde jag ju hemma i det gamla köket. Och så bad jag han backa in här. Backa. Backa. Oj. Bra kroppskontroll och koordination på den här gamla hunden. Ja, kolla. Han blev anfådd, såg du munnen? Backa. Ja, först får man ju lära det här backa bara. Backa, backa. Ja, sen så placerar man sig i ett hörn och så börjar man kämpa där. Och sen är det tredje tipset som jag har lärt mig när jag har gjort det här. Det är ett svårt trick det här. Det är att belöna ofta då, alltså typ... Där. Alltså minsta lilla steg. Så det blir bara så här hela tiden, hela vägen runt. Och så går det sig två händer. Det var ju typ under 3 dagar som vi flyttade. Och då har ju inte Laban kunnat koppla av någonting nästan. Så han har ju liksom varit lite överstimulerad efter det. Och nu börjar han liksom återhämta sig efter vi har bott här nu då i 3 dagar. Så flyttar du så flyttar hunden och är med om samma sak. Så det blir viktigt att, ja, som nu då till exempel, du skulle absolut inte lämna han ensam här nu. Han är inte tillräckligt trygg på platsen än. Så nu när vi gymmar så får han vara med i bilen. Och vi har på värme i bilen när vi sitter där då. Eller när vi är inne på gymmet menar jag. Vad skrattar du åt? Handtagen har frusit fast. Va? Handtagen har frusit fast. Har du låst upp bilen då? Du har ju en så high-tech bil som inte har några handtag utan de skjuts ut när man låser upp bilen. Du ska ju inte hälla varmvatten på bilen. Det har man ju sett hur det kan gå. Jag kanske får tina lite mer inifrån då så sätt på värmen inne i bilen. Man kan ju ha på både värme och aircondition när man inte sitter i bilen. Och det är det vi ska ha nu när Laban är med där i. Vad jobbigare än jag trodde. Alltså så hysteriskt högt här inne. Känns som en tant när jag säger så. Det är också en sån här grej som jag liksom har påbörjat då. Då kan jag liksom inte sluta. Då måste jag göra det ordentligt. Det är en sån grej som jag har big struggle med kunder. För att jag sätter mig så mycket in i deras situation. Och så blir det nästan som att jag tror att mina mål, det ska vara deras mål också. Även ifall de säger det, att ja, vi vill träna, vi vill ha resultat, vi ska ändra beteende. Vi ska göra allt. Och det kan stressa min hjärna lite. Så nu är vi klara på gymmet och ska gå äta och sen åka hem. Och nu är ju faktiskt klockan typ 7, så att nu blir det nog inga mer klipp idag. Så att tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att lämna en liten kommentar. Det gör ju att videon syns ännu mer och såklart en liten tumme. Det brukar jag aldrig tjata om. En annan sak jag kom att tänka på, det var ju faktiskt att jag har fått lite kommentarer om att högkänslig, om ni vet vad det är. Och det tänker jag också kan vara en bidragande faktor till mitt beteende. Att jag verkligen överspelar lite på de här sakerna. Och även ifall jag är så otroligt medveten om och förstår varför kanske folk har svårt att komma till skott och hur det faktiskt är att ta hjälp och erkänna för sig själv att man behöver ändra sitt beteende och träna med sin hund och man har ju skaffat den här hunden och det är jättekänsligt när det kommer till ens hund. Ja, alltså folk tycker det är jobbigt att sätta sig i den situationen, tror jag. De tycker det är jobbigt och behöva ta hjälp liksom. Sen har jag ju säkert ADHD också, så jag vet inte, men
rolls, räkdumpling och sen... Så. Gillar du så? Ja. Så jävla gott. Thank you.